Klockan 9 ska det vara släckt och tyst. Mårten, det blir inga äventyrsböcker här inte. Ska det läsas någonting så får det bli det där. Sen är det väckning i morgonbitti klockan 6. Klockan 6? Ja. Men vi är ju sommarlov. Ja, lilla vän, det spelar ingen roll vad det är för årstid eller om ni har sommarlov eller inte. Vanligt folk går upp i tid och gör rätt för sig. Så. Det är bara märkvärdiga människor som ligger och drar sig på morgnarna. Godnatt. Hjärtligt välkommen till Audiofons danskurs, lektion 3, sydamerikanska rytmer, tango.